och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Jajamän. Så är det faktiskt. Nu tittar jag faktiskt tillbaks på dig när du stegrade bakom mig där. Gjorde du det? Nu kör jag du hoppades på det. Nu kör du med den nya hojen. Vi kan först och främst säga så här. Hej och välkomna. Hej och välkomna. Det här är, heter den The Cunning Stunts? Ja. The Cunning Stunts update i GTA. Det är den senaste updaten som har kommit till GTA. Du och jag har rensat bort lite fordon från våra garage. Och garage. Och köpt lite nya fordon. Ja, och tittarna, ni vet ju att vi är lite efter med den här på grund av en liten semester. Ja, kan du inte köra sönder min nu? Ashley, kolla om du har en stuntbil. Ja, precis. Jag är ju vid det här laget i London. Du är inte hemma. Jag är inte samma just. När de flesta utav er ser detta så är jag i London. Vad håller du på med? Så du? Sluta nu! Det här var jätteroligt. Stå still en sekund. Okej. Helvete. Vänta då. Ja, men i alla fall, vi har rensat lite bilar, köpt lite bilar. Den här bilen som ni ser här framför er nu, det är en Pegasus. En Pegasus, den kostar... Nej, är det det? Jag bara läste på den. Ja, det är det. Ja. Nej, det står Pegasus på den, men jag tror att det är för att de sponsrar dem typ. Ja, den heter... Annis RE7B. Precis, Annis heter den. Den kostar nästan 2,5 miljoner. Ja, det var inte... Ja, visst, det är mycket pengar. Ja, det är ganska saftigt. Jag kunde bara gå rakt över den. Kan du hoppa in i den så ska vi pimpa den här? Det ska jag nog kunna göra. Idag blir det en pimpvideo av en av de nya stuntbilarna helt enkelt. Oj, vad, kolla lyserna. Ja, där bak, ja. Fram? Ja, där bak också. Ja, men fram, det är ju LED. Kolla där bak då. Då ska vi se. LED-lamporna. Coolt, det är i... Den där. Jag gillar det. Ja. Nej, men som ni vet, gott folk, så är ju jag på semester just nu och då är detta förinspelat material. Och det är därför det har kommit nu vanliga races och läst Team Standing i några dagar innan den här updaten-videon kom, så att säga. Precis, och alla vet det. Och de flesta vet redan det eftersom jag gick ut med en update-video innan jag åkte och berättade detta. Ja. Den här bilen fanns det nästan ingenting att pimpa på. Står Pump and Run på sidan. Det gör faktiskt. Den här är rätt sponsrad. Det står Dynasty 8 där också. Det står ju, och så står det pissvasse på den. Gör det? Ja. Ja, där på taket, ja. Ja, och på sidan. Ja, det gjorde jag. Så den är ganska sponsrad, den här bilen. Men Pegasus sponsrar ju mest, det ser jag ju. Ja, de har gått in med största delen av kakan. Ja, sen ska jag visa för folk att när man köper den här, nu glömde jag visa det, men när man köper den här så kan man välja vilken färg man vill ha den eller vilken livery man kan ha den. Och kolla då på klistermärkena ni gör det, för klistermärkena sitter på olika sätt när ni köper den. Istället för som jag som bara spamköpte alla nya bilar på en gång. Ja, nu ser jag att det finns en livery här också. Vi ska kolla på den strax. Det gör det, ja. Ja, det fanns det inte på... Du vet, när jag gjorde en sån här snabb update-video tidigare i veckan, då fanns det inte livery. I tisdags, ja. Ja. Ser du exhausten här någonstans? Ja, den är framför bakdäcken. De där är helt runda. Ja, den där ser inte snedkapad ut. Det här är stock. Ja. Och det här... Det där ser ju racigare ut, tycker jag. Men med titanium, ja. Det är ju snyggt med titanium. Titanium. Vad sa vi nu? Explosive horn. Tar vi min gamla klassiska loop här. Nej, det ska jag. Musikal. Där är jag. Du. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp förresten för 2,5 miljoner kronors bil. Ja. Bara en sån sak. Ja, det blir rätt dyrt att köpa alla nya bilar. Ja, nu köpte vi ju in-game-pengar där för riktiga pengar för att kunna ha råd med alla de här nya bilarna. Ja, och sen vart det en hel del pengar. I alla fall, jag fick en hel del pengar för alla bilar jag sålde, för jag sålde så jäkla många. Det gjorde jag med. Jag fick tre, bara de få som jag sålde så fick jag 3-4 miljoner och jag har säkert 10 bilar till att sälja. Ja, jag fick 10 miljoner för typ 15-17 bilar där någonstans. Det är helt crazy bananas. Ja, det är det. Nu kommer vi till livery här. Då har vi först och främst den här som jag kunde välja på. Ja. Eller den här som jag kunde välja på. Oj, vad äcklig. Jäklar, vad vidrig. Den där var ju... Det är inte den där samma krona som du hade på den där dyra finbilen. Den sålde jag idag.
Gjorde du det? Ja, den med alla märken på. Ja. Ja, den sålde jag idag. Är det samma krona? Ja, det ser ganska likt ut faktiskt. Ja. Och sen har vi den här då. Oj. Den är helt, helt ren. Det där ser ut som en vägbil. Det andra ser ut som en tävlingsbil. Okay. Kolla från sidan vad bubblig och tjock den ser ut. Ja. Nu ser den inte lika bubblig ut. Jag vill ha en livery faktiskt. Ja, men det ser ju racigare ut med klistermärken överallt. Den andra racebilen ser ut så. Det är faktiskt så. Kolla på spoiler nu. Ja. Karbon eller stock? Jag tyckte ju stock var snyggare. Ja, jag tyckte också stock var snyggare faktiskt. Den andra passan. Ja, oh, get ripped. Här har vi suspension. Ja, kan... Oj. Vänta nu, det var rätt mycket. Det är ganska mycket för att vara på en sån här bil redan. Ja, det var det faktiskt. Jag tror det, egentligen tror jag det är skitdumt att sänka den. Det tror jag egentligen med, men jag vill sänka den i alla fall. Ja, det vill man ju. Men jag tror att det är skitdumt. Jag tror den kommer hoppa, studsa och slå i allting. Turbo! Turbo! Du, vad är det för fälgar? Det är typ muskelbilsfälgar. Kolla, svarta rutor. Älskar't. Tonade rutor på en tävlingsbil. Ja, ingen jävel som ser mig, vet du. Nej. Men varför... Jag måste kolla hur det ser ut när man kolla inne i bilen för övrigt. Ja, jag kan inte. Jag har svarta rutor. Nej, men gå in i first person. Åh, jäklar! Här var det rattar. Här var det racigt. En riktig sån Le Mans-bil. Kolla hastighetsmätaren. Ja, 1-100. 50... Vad står det? 50-100. Står det så? Nej, det gör inte alls det. Nej, det tror jag inte. Jag ser inte annat. Där. Jag ska kolla vilka... jäklar! Det har varit ett direkt där. Jag tyckte, var fan tog den vägen någonstans? Jag vet inte. För jag vill ändra på... Där är den. Där. Jag vill ändra på... det här är ju... Jag ska ändra på Pearl också. Ska se ifall den... Mm. Fast det var ganska snyggt med den där Pearlen faktiskt. Ja, Pearlen. Pearl. Pearl. Vanlig lila Pearl. I fjol. Jag har ju secondary call jag kan härja med också. Ja, det är väl den där som är lila redan, va? Ja, den som är blå typ. Nej, det är det fan inte! Nej. Det är något helt annat som jag inte kan ändra någonting på. Vänta. Jo! Kolla bak på bilen. Ja. Nej! Det är buren som går ner där, va? Ja, det är det. Det är bara det som jag ser. Nej, det var fjantigt. Undrar hur den ser ut då när man tappar. För det lär ju gå att tappa några delar på den när man kraschar och så. Men du... Ser du att det är en skarv på taket och bakåt? Ja. Typ om det går att tappa bakdelen där. Som du är på typ T20 eller vad det är som tappar hela bakdelen. Men då måste jag dessvärre byta på primary här. Jag kan inte ha lila och blå. Då får jag ha blå eller någonting. Jag tyckte den såg lila ut i alla fall. Den originalet där. Ja, men den är inte det. Den är typ blå. Jaha. Ja, oh. The fact do I know. Det här var ju också ganska snyggt faktiskt. Ja. Orange och blått. Lite otippat sådär. Är det det? Ja, det är det. Den svenska flaggan då? Men är det där? Ja. Ja, det känner jag inte alls att det är. Nej. Jag skiter vid det. Men det är för att du har... Det är för att du har... Det är metallic. Så det är liksom... Om du tittar framifrån jag så tyckte, är front, hela det. Fronten grön. Jag har det. Lime. Om du tittar framifrån så blir det blåa grönt. Ja, jag såg det att det skimrar grön. Lite. Ja, lite. Ja, rätt mycket då. Ja. Här är blått. Vad tycker du om det? Det blir lite kaka på kaka, va? Nej, tycker jag inte. Då är i sådana fall ultrablå den snyggaste. Ultrablå. Här har vi ultrablå. Ja. Här har vi racing, nautical, surf. Ja, då det fanns det. Inte exakt samma. Jo, den typ. Fast den är inte exakt samma. Jo, men det är bara för att jag har Pearl på som du säger. Ja, det är det nog jag. Men vad tycker vi om Lime då? Lime var coolt. Jag tyckte Lime var ganska snyggt. Nu ser jag det gröna som du snackar om det. Ja. Därför såg jag inte. Det var typ sådär jag tittade när du sa svenska flaggan och det såg jag inte riktigt då. Nej, jag gillar lime. Ja. Nu har jag glömt neonljus. Nej, har du glömt det? Mm, det var nära du. Icing bicing. Ingen lilla katt. Du får runt i magen. Jajamän. Och sen har vi däcken här då kvar. Wheelsen.
Mm. Fuck. Tires, smoke, blue. Och sen tar vi någon smoke, sorts wheel type här. Ja, vad är det för följaren har egentligen? Jag tror det är muskelbil faktiskt. Jag tror det. Jag tror du har rätt. Ja, jag tror jag också har rätt. Det är det. Det är det, ja. Jajamän. Ja. Varför har den det för? Det är därför att jag tror att det är kanske för att den ska ha lite högre profil och inte bli jättestutsig och bara hoppa och... Men gör det någon skillnad? Ja. Det gör det? Ja. Men då ska vi ha muskelbilsrimmar här. Den, ja. Den som hoppar minst är offroad deck. För att den har högst profil. Sen tror jag det är lowrider och sen är det då muskelbilar, tror jag. Det är därför jag kör lowrider deck på min fister. Och min adder. Adder! Ja, men då får jag väl ha dem som de är helt enkelt. Ah, ja, alltså det ser ju väldigt racigt ut. Det ser inte sportbil och åka och sladda på stan racigt. Det där ser ju tävlingsbilsracigt ut. I fucking regnet också, softies. Ja, hur men det är sol. Hur ska vi kunna testa den här när det är regn? Ut på motorvägen rakt. Var det där med... Var det där, sladdar du runt där med flit? Nej! Jag bara... Kolla! Åh nej! Åker ett bort där. Aldrig att vi kör race med regn när vi kör de här, alltså. Och regn och trafik på, vet du. Åh fy fan! Och sen bort vänster och så höger. Och så vänster. Åh shit! Vänster! Ja. Ja, här bort. Rätt fram här. Ja. Så vi kommer ut på motorvägen. Ja, herregud. För sen här framme hittar du la. Fast den går ganska så snabbt, måste jag säga. Jag känner inte att den går snabbt alls. För mig känns den jätteslö. Men det kanske... Den är nog inte så slö faktiskt. Det kanske är för att det är du som kör och det är liksom serverlagg eller något sånt där. Men den känns lika snabb som en muskelbil för mig. Jag vet inte om den känns hela långsam faktiskt. Jag vet inte det. Vi kan komma ut på motvägen. Det, alltså, ja. När vi säger så här ibland så säger vi så här, det har varit grymt ifall de hade haft en hastighetsmätare i det här spelet. Ja, så menar inte vi den som är i first person. Nej, då menar vi en som funkar. Så menar vi en som är korrekt för alla bilar i spelet som visar exakt samma, alltså så att den faktiskt funkar, ja, precis. Ja, och hastigheterna som står där man köper bilen stämmer inte. Där står det att det gör så här 170 eller någonting, men det gör den ju inte. Den här bilen enligt hastighetsmätaren går 125 nu. Och det gör alla andra bilar också, i princip. Ja, den här är ju inte snabbare än en superbil, det kan jag ju garanterat säga. Det är väl en superbil. Ja, men jag menar en av de andra som vi har. Typ... Den är inte snabbare än typ Banshee, Fister, Adder. Det känns inte så, nej. Nej. Men å andra sidan, så det är bara så det känns också. Jag vet inte, vi skulle kanske behövt att testa dem på banan. Alltså, det vi gör någon gång. För det kommer garanterat stå i videon så här att det här är den snabbaste bilen i spelet. Och när vi testar bilarna i sådana race så fuskar inte vi på något sätt för att den ena bilen ska verka snabbare än vad den är. För att det tjänar inte vi ett skit på. Det var någon som trodde att du gjorde så. Ja, jag fick en kommentar senast igår om det. Att du eller jag inte gasar fullt bara för att den ena bilen ska vinna. Va? Och ja, alltså jag skiter väl totalt i vilken bil som vinner. Jag vill bara veta vilken som är snabbast. Men vem är det som tror något sånt? Nej, jag får ganska många sådana kommentarer. Varför skulle man vilja att en bil ska gå snabbare än någon annan? Alltså, jag vet inte. Vi är ju inte på något sätt sponsrade av den ena bilen, men inte den andra. Tänk om han hade kunnat vara sponsrad av någon bil i GTA. Ja, och om vi hade varit det så hade vi sagt det. Ja, men när vi testar bilarna då är vi 100% seriösa liksom. Ja, vi vill ju också veta vilken som är snabbast. Så att man kan välja rätt bil i race. Ja. Samma sak när vi testar dem i ditt race som du har gjort för bil. Oj. Ja, det var det race jag pratade om. Precis, då är det ju där vi testar dem för att det är längst sträcka att testa dem på och inte på flygplatsen som sagt. Skitsak samma, vi ska testa dem här för att det känns kolla, inte... Du, den här bilen är så låg så den hasar i backen konstant, nice. Ser du det? Kolla kofångaren fram. Den är nere i marken liksom. Det är den, ja. Ja, mycket det är trevligt. Nej, men som sagt, vi måste ju testa. Det känns bara spontant som att den inte är snabbare än typ Banshee och... Väghållning då? Bra. Den svänger bra? Ja. Bromsarna då?
Bra. Ja. Men det då är det nog så att det är bra. Lite Osiris, lite T20 där. Ja, den här är ju, de har ju lagt in den här för stunt-updaten, stunt-racen. Ja, ja. Och men det är gott folk. Så. I nästa video så kommer det imorgon på din kanal. Ja. Då ska du pimpa en annan superbil. Jajamän. Och sen på måndag, ja, på min kanal, då ska vi köra de här två superbilarna i ett race. Ja, det ska vi absolut göra. Så och då, jag är jättehypad på det. Det är faktiskt jag med. Men som jag sa, väldigt bra väghållning på den här bilen. Ja. Den är väldigt bra bromsar. Väldigt, väldigt bra faktiskt. Och, ja men kolla här, det är ju faktiskt... Ja, ja, det är lite Osiris över den där. Det är det, det känns så. Ja. Och, då, och rent spontant kan man ju tänka sig att den inte går så snabbt just för att det är så bra på de andra. Ja, precis. Om du förstår vad jag menar. Om det är bra, ja, på en så måste du vara liksom sämre på något annat. Liksom. Ja, exakt. Och ska jag bromsa här nu då? Alltså, ja, den är... Den var väldigt bra. Den är väldigt bra bromsar. Och kolla, nej, det är en vit bil är framme. Åh, kör inte in i tratten på han. Vänta, jag måste bara bromsa. Kör i... Nej, men kör inte i tratten på han. Nej, nej! Oh! Jag tänkte ifall du kom under den. Jaha, du menar så. Men så, ja, du var bra bromsar där? Ja, ja. I like this car. Att jag ska testa att köra in i tratten på den här bilen här borta. Här. Ja. Den här. Oh. Nej. Kan vi köra på en som kan vi fronta med en då? Ja, vi kan testa det ifall det är en sån där som bara åker under alla bilar. För det, oh, det så tar du den lägsta bilen du hittar. Jag tog den första jag hittade. Jag valde inte specifikt. Men det som den är däremot är att den är lite slirig nu när man ska när man drar igång. Ah, okej, okay, ja. Det är ju bara såna här gamla pisbilar ju. Det där är nog lägsta bilen som åker runt som NPC. Den här, här lastbil! Här! Nej, är du? Nej. Nej, då var det ingen sån bil då. Nej, det var det inte. Men det gör ingenting. Nej, det gör det. Gott folk, vi ses helt enkelt på, i din kanal, eller på din kanal imorgon där du ska pimpa en helt ny superbil. Absolut, missa inte det. Det får du inte missa. Glöm heller inte kommentera och glöm nu inte prenumerera så ni inte missar framtidens race på kanalen. Det kommer bli väldigt, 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 väldigt mycket utav de nya stuntracen i framtiden. Oh, och ja. Mycket av pimpningar också, för vi har jättemånga bilar att pimpa. Ja, 13. Ja. Ses vi imorgon nu? Ja, det gör vi. Hello! Hello!